följ med oss på en extra speciell påskresa. Det blir ett äventyr som kommer ta dig med till världar där vad som helst kan hända. What is that? You guys aren't doing the dramatic pose, are you? Hur är läget? Hämta påskägget och njut av en helg fylld med filmer för hela familjen. Jo då, blixten är redo. Påskgodis startar 30 mars på Viasat Filmhits.